Välkommen till en ny film. Välkommen till Agneta Marco Freedom Living. Igår regnade och kom åska och sånt här så vi stannar kvar här och redigerar istället. Så då går vi in på kaféet här och laddar upp nästa film också. Vi var faktiskt bortbjudna också. Ja, vi har bortbjudna också. Vi ska titta till här borta till en familj som bor här i Möke. Vi ska se om de är hemma. De ska bo hemma på förmiddagen men nu är klockan över 12 redan. Vi redigerar klart en film här nu så vi har wifi här så vi laddar upp den här och slipper vi bränna vår egen surf då. Så att vi är lite uppjobbade, om man säger så. Men vi går in och tar en liten frukost där gör vi. Ja, det gör vi. Ja, vi tog en macka i morse bara en macka i morse gjorde vi. Så att vi tar en fralla där inne och så en kopp kaffe och så laddar vi upp filmen. Ja. I regnskydd. Den är tät i alla fall. Ja. Här röser den in i alla fall. Gör det. Men kan inte klaga. Nej, mindre mygg, den regnar. Och fiskarna på Petreon där bakom för de som är ute och fiskar. Jag såg ett gäng som gick ner där. Så nu går vi till kaféet gör vi. Ja. Så, nu har vi köpt varsin fralla här till frukost. Cafén är inte så billiga här i Finland heller. Det är mer som Espresso House hemma, vet du, dit som atta. Kostar de här, jag vet inte, 15 euro för detta. 5 för frallorna. Och så kostar kaffe 2,50, det blir 15 euro då. Men det är ost, ägg, paprika, tomat, sallad, dressing. Och här är också någon dressing. Här är det skinka, ost, tomat och någon dressing och paprika. Det duger. Det duger. Så vi passar på att ladda upp en film här nu och det är redan 9% upp. 29 minuter kvar så den är uppladdad. Och den filmen var 3/4 lång var den. 17-18 gigabyte någonting. Så. Bon appétit. Det är påtår. Ja, det ingår. Mer kaffe på en tag. Vi tar 2 koppar garanterat. När man får sån här bryggkaffe. Så sällan. Och sen när vi laddat upp filmen här så går till bilen och så åker vi tillbaka till det huset där borta. Kollar om är hemma. Sen är det huset på höger sida. Sen åker vi vidare till norrut här, 1 mil ungefär. Ökköselvaara heter det stället. Och där fanns en stor parkeringsplats också. Där kommer vi vara en hel dag också. Det är mycket se på den här vägen. Men alla ställen kan inte vi stanna på. Det var nästan 30 stopp på vägen. Olika ställen då. Många av ställena är ju så likadana ser de ut då. Men vi tuffar på gör vi. Och det ska bara regna på timmar här nu så att vi hoppas att det är över på eftermiddagen så här. Så man kan gå utomhus lite grann också. Men igår kom det riktigt åskur här. Oskar måtte rakt på oss, vet du, gick bredvid men regnet kom. Det regnade rejält igår. Och i morse då. Och nu regnar det lite grann när vi gick in här då. Det får man ta. Regn hör sommaren till. Ja. Det blir grönt och fint. Och rent i luften. Gött med det här. Det var det. Det är väldigt gott kaffe här. Han yngling som jobbar där inne. Han har jobbat på Fiskas. Coffee. Rosteri då. Och då får de kaffet härifrån. Det är väldigt dyrt kaffe det. Sa de. Och det finns även i affärer. Det finns på mest i väst då. Det var det jag undrade. Vad vill du få kaffe? Detta är så jättegott. Jag frågade om jordflamocka. Men det var eget kaffe sån här från lokalt rosteri då. Fiskas Coffee Roastery. Kanonkaffe. Jättegott. Vi fick den här, sa de. Nej, vad skojar. Vi fick inte den. Den kostar flera 100 kronor det här. Så är det. Ja, skål på dig. Skål. Skål på kaffe. Ja, Neta vill ha den här bakelsen som vi hade igår. De hade inte den med choklad och hjortron idag utan de är på med morotskakar inne. Den här var väldigt god här igår. Ja. Hjortron och grädde. Den har lite missbildad den här så den tänkte jag sälja så jag fick bägge två för ett pris då om man säger så. Betala för en och så fick den andra gratis då. Det är så. Man tar kontakt med lokalbefolkningen här. Lite reklam för deras kaffe så får man något gratis. Betalt samarbete.
Den är riktigt god den här. Den är så god som man hinner inte njuta. Ja. Man sväljer den hel. Och kaffet var gott också. De här är goda. Sen fick vi tips om hur man mygg här, hur man får bort dem. Jag frågade om det liksom, hur de gör med myggen här då. De köpte på Ride, finns på S-market att köpa sådana här man stoppar i vägguttag då, så får man en refill med på köpet då. Så det är vätska där i då, så blir det värme i den då, så kommer vätskan ut då. Ungefär som man har jagat väck möss. Lika stor ser den ut. Jag ska köpa en sån sen på S-market för att se hur den ser ut. Men det måste vara 230 volt till då. Man stoppar den i en vägguttag då. Har man den kanske i hallen, om man har ett vägguttag i hallen och så har man eller altanen, då kan man stoppa den på altanen på väggen och så försvinner den därifrån då. Så ska vi testa i alla fall. Vi kanske ska ha en sån in i husbilen på en kontakt vid dörren. Kan vi ha det då? Ja, men då måste vi ha invertern igång hela tiden. Det går Ja, inte. just det går inte. Det går inte. Nej. Nej, men om vi står på elplats till exempel och har mycket mygg, då kan man använda en sån då. Men man kan använda annanstans. Alltid man står på el. Stugan kan man använda den. Ja. Sommarstugan. De har ju elkontakt på väggen där, ute på altanen. Det kostade 13 euro gjorde den i alla fall. Vi har kollat att det finns sån att köpa. Det är bra att ha grej. Vi är inte prylsjuka, men den är bra att ha. Ja, den är nog bra att ha. Ja, här är mycket mygg här inne fortfarande, fast de har såna överallt här inne i den här båten då. Men, det är inte, men de sa att innan midsommar så var det helt svart här inne. Kunderna kunde inte vara här inne. Igår märkte jag ingenting. Nej. I midsommar så hade de så mycket här inne som inte svart på väggarna, sa de. Så de var tvungna att innehålla någonting för att jaga myggen då. Och det var nog värsta hålan här, så han som jobbar här. Att han har varit på andra ställen här i Finland och inte lika mycket mygg. Just här är det mycket mygg. Och då har regnat en del också nu på sista tiden, så att... Ja, nu äter vi tårtan. Ja, nu ska vi ut här och det är bara öser ner. Och det är halt här också nu. Du klagar, Marco. Ja, det är halt. Jaha, ta det försiktigt med. Ja, jag ska göra det. Fick springa till bilen. Nej, ta det lugnt. Ja, men jag kom ihåg att telefonen fick lite vatten i... Där, Portugal. Ja, i Portugal, ja. Lightning-kabeln går in, där laddkabeln går in. Det blev fukt där i, fick jag där när jag filmade i regnet där. Så jag var tvungen att skydda telefonen där lite grann. Jag vill inte ha det på våra utrustning. Ja, men nu lämnar vi alla mycket här och Det var väldigt trevligt här. Ja, åker 300 meter bort gör vi. Ska se om de är hemma. Vi är lite sena nu, klockan är redan 2. Vi ska komma på förmiddagen egentligen, men det blev inte av. Vi var tvungna att jobba lite. Det var väldigt trevliga de här personerna Jajamensan. som jobbar här inne. Ja, vi fick 2 nya prenumeranter där inne, de som jobbar där inne. Och de kunde svenska också. De 2 som jobbar där, de pratar svenska till Agneta. Ja. Fast väldigt knackligt, men de kunde. Ja, men det går ju. Roliga typer var det. Ja. Nu kör vi dit bort, gör vi. Nu är det fiskväder. Japp, ett par stycken själar där som försöker få något. Ja. Idag ska det regna på timmar där nu, men det gör inget. Det blir varmare snart igen. Imorgon ska det vara 24 igen. Här skulle vi in i alla fall, sa de. Det är ingen stor ort det här. Undrar om man bofastar det här egentligen. Några 100 kanske. 100 personer. Här var det grusväg en bit i alla fall, men nu är det asfalt igen. Ja, är de inte hemma nu så... Är de inte hemma? Mitt emot den, sa de. Platt hus, va? Gult hus var det. Det måste vara här då. Det här var inte gult. Nej, mitt emot denna sidan. Nej, det är inte här heller då. Inte här heller. Det var ett rött platt hus på mitt emot hade de, så bodde de på andra sidan. Det måste vara där då. Det är ett gult hus. Där är ett gult hus. Men här kan man inte köra in. Nej. 3E. De bodde på 5C. Ja, vi hittar huset i lite möda här. 5C var det namnet oss. Det hittar vi lätt, va? Men jag kunde inte köra in på den sidan. Men jag står mitt emot hos grannen här och de är här bara någon gång i sommar. Så att det är ingen här nu. De har lite större grusplan här. Vi står där. Ja. Nu går vi in till dem och hälsar på lite. Det var väldigt intressant vad han har att berätta. Ja, han Kalle som bor här med sin fru Anne då, nu deras barn på besök och ska åka iväg här till en restaurang snart. Vi ska hinna filma lite grann i alla fall. Det huset vi befinner oss i nu, det är ett historiskt byggnad. Ja. Byggdes 38 och detta beslagtog ryssarna under krigen där då. De hade sin sambandscentral här hade de i detta huset.
Då är det väldigt kul att se faktiskt. Han berättade jättemycket historia här. Ska jag filma lite grann här hur det ser ut här inne? Sådana där braskaminer, eller vad heter de där, kakelkaminer, hade de i alla gamla hus en gång i tiden. Och här är det ju timmerhus då. Men de satte ju gula vävtapeter här en gång i tiden. Gjorde de. Och så här ser det ut här inne. Här satt ju de här generalerna, hade sitt möte. Alla de här grejerna som är här inne är ju deras föräldrars tillgångar då. De har sparat ihop och lagt på den här sommarstugan här då. Det är sommarstugan för de har här. De kommer från Esbo då. Han Kalle, han är finlandssvensk och frugan är finsk då. Ja, de här soffan här och var från Kalles mormor och morfar då. De är tillverkade någon gång på 30-talet då. Den soffan är bland annat. Och den fåtöljen då. Han tog hit dem till sommarstugan. Det ska bevaras, sa han. Jag hade en kär foto eller målning på en ram då, som han är väldigt rädd om. Känner ni vem det är? Det är den finska marskalken Carl Gustaf Mannerheim. Krigshjälten. Här är ett flygfoto från högkvarteret som ryssarna hade en gång i tiden när de hade Möhkö. Som bombade de härifrån till Oinasalmi och finnarna bombade tillbaka. Det fanns en finsk professor, tillika han var och även konstnär, Väinö Aaltonen. Han gjorde ett 100-tal sådana här tavlor av krigsmammor som har mist sina gubbar i kriget då. Och när han sålde tavlorna så skänkte han pengar till de här änkorna då. Så det var en god gärning han gjorde. 4 rum här uppe på övervåningen och det bodde 4 familjer här. En familj per rum en gång i tiden. Efter kriget då. Finnarna brände ner allting här i Möhkö eller lämnade det och detta huset har klarat sig då. Så att inte ryssarna skulle ha någonstans att vara. Så detta huset fick de behålla då. Det var finnarnas taktik när de backade tillbaka så eldade de upp allting. Och här är ju tomten då. Och där är bastun i den byggnaden där då. Mycket historia i huset är det. Man känner det i väggarna. Vi går på samma golv som ryska generaler en gång i tiden. Häftigt va? Det fanns även kök här på övervåningen då. En gammal vedspis. Original från 38. Här var en vedspis till och så bodde ett par familjer här uppe. Det var ett väl använt skrivbord. Den är från husets begynnelse 1938. Och där är också en spelsäng från den tiden. Går det att ta upp här? Här? Går det att ta upp här? Vet jag inte lyft en gång. Men går det? Nej, jag tror inte det. Det är ett fast. Det vågar inte jag. Det går sönder. Ja, den är också gammal den. En Singer symaskin. Alltså så här gammeldags man gjorde ull med. Här. Då har ni sett det på Farmen va? I Sveriges Television. Det är också gammal grej, säkert 100 år på nacken. Så, nu åkte de iväg här. Till restaurang. De har lite bråttom. Den här. Byacheferna. Jorma Kärkkäinen och Veikko Malava. Han kapade av den här granen här, eller tall, jag vet inte vad det är för träd. Och det ska karvas en björn här. En minnesträd ska bli för dem som har varit chefer här då. Det är så han, Kalle Nyqvist hette han då. Det ska bli fint. Om vi återkommer någon gång ska vi se hur det ser ut. Vilka trevligt par det var alltså. Dess barn var också trevliga. Japp, nu åker vi vidare till Ökenranta. Ja, det var kul det här. Ja, det var det verkligen. Ja, de kramade om oss när vi åkte och så hoppas våra vägar möts igen. Att vi skulle träffa på sådana personer. Ja, jag vet, vi känner inte dem. Vi började prata på kaféet igår lite grann och sen pratade hon så här. Kom hälsa på oss imorgon. Ja, det är otroligt. De trodde väl alla att vi skulle dyka upp, men vi brukar ju hålla våra löften. Ja. Det gör vi. Vi är inte rädda för människor. Möta lokalbefolkningen, de som gör det lilla extra. Och sönerna var här också. Mycket trevliga söner bägge två. Ja. Och så lite barnbarn då. De hade bokat ett bord på restaurang 3:30 i Ilomantsi då. Klockan är 3:30 nu så att de hade bråttom. Klockan är 3:30 nu och de håller några mil dit. Ja. Och vi ska till Ökusövaara nu. Hette det. Inget annat. Om jag sagt något annat innan. Det är ungefär 6 kilometer enligt GPS. Men de sa att det var en mil upp dit till det här slaget vid Ökusövaara då. Så vi tar den vägen nu. Hoppas man kan hoppas det finns någon ställe där så det är lite folk och sånt där som man kan sova över där med bilen. För klockan är ju 3:30 nu så att vi åker bara dit idag. Vi åker inte vidare sen. Vi får ta den tid det tar. Det tar mycket tid det här. När man träffar lokalbefolkningen på kaféet först och så de här då va. Så vi har blivit kvar här hela dagen i Möhkö. 2400 invånare var det här en gång i tiden.
De hade 3 skolor här. Nu är det bara ett par sommarstugor och sånt där och ett café då, och turistattraktion om man säger så. De flesta har flyttat härifrån tydligen. Ja, nu åker vi till nästa ställe. Kommer till Ökosönvaara, rikshistoriskt ställe. Vi kör in där och ser var vi kan parkera bilen någonstans. Här är det. Vi kör in där och kollar om vi kan stå där inne med bilen och parkera oss fint. Ja, vi kör upp här och kollar lite grann. Man kan vända här uppe så vet inte fan man kan göra det. Nej, man kommer nog inte längre än hit. Varför kör jag in med nosen före för? Kan jag vända där tror du? Vågar jag det? Där nere i så fall. Ja. Men vi vänder bilen i alla fall gör vi. Ja, vi börjar här gör vi. Och de har gjort en fin grillplats här också. Med lite dyner att sitta på. Det finns ju gamla fotografier på väggen här. Där var det ju en rysk pansarvagn som är destroyed, förstörd. Och där är en rysk pansarvärnskanon som tagit beslag. Så det är Mökkivara här. 10 juli 1941. De står i matkö där. Finska soldater. Och där är det en operation på gång. En som har fått en kula i sig i ryggen. Ser inte så trevligt ut den bilden. Och det här är någonting som är på väg. Ryttare på väg till Ilomantsi 23 juni 1941. Och där har vi en bild på den här bron vi åkte över. Oinasalmi bro. När de sprängde en bron. Ser du detta? Ja. Finnarna sprängde den. Här är lite om finska lottakåren om man säger så. Damer i krig, eller kvinnor i krig är det. Lottavärd står det i Ilomantsi längst ner. Women at war. Det finns alltså på, informationen här finns på finska, engelska och ryska faktiskt. Det är nämligen så när inte bara det här kalla läget just nu så var ju gränsen öppen sedan 1990 då, fram till nu då. Så har det varit ryska veteraner som åkt hit också med sina anhöriga då, eller ättlingar till dem och titta på vad deras förfäder krigade. Va? Här är ju den ryska anfallslinjen då 1939 då, hur de anföll Finland då. Och vi befinner oss norr om Ilomantsi någonstans här borta. Någonstans här borta är vi. Och här börjar ju fortsättningskriget då. Finska storattacker mot Ryssland då. Så långt bort var de då när de började. De hann ända dit bort. De tog alla gamla områden och även nya områden då. Det här är tillbakadragande 1944 är det. Och det här är en bild från Karelska, norra Karelen då. Norr om Ladoka då. Så där backar Finland tillbaka då, på den bilden. Och här är ju den här, där vi är nu, Ökosönvaara ligger ju längst ner där. Där befinner vi oss nu. Så här ser de ut då, kartan då, hur de anföll. Det röda i Ryssland, eller Sovjet som ni förstår kanske, och det blåa i Finland då. Detta är 30 juli 1944 då, i detta området. Ganska tydliga bilder och ganska mycket text här så att det får vi googla på om ni ska läsa detta. Detta är 31/7 till 1/8 då, det var ju 2 dagar där då, 1944 då. Så att finska trupperna satte de ryska trupperna i Motti, kallas för något. De omringar dem då. Så vi ser på den översta delen av kartan där då. De gick runt dem bakom någon då. Så hade de ju styrkor på insidan här då, här. Och de hade ju tungt artilleri i Sovjet då. Så att de var tvungna att använda vägar, men det fanns ju inga vägar här. Finland var ju väldigt rörliga i skogen då. Så de slog tillbaka den attacken. Och här står det Encircle Mines Motti från 2 till 4 augusti då. Här har vi en slutbild på den då. Hur ryska trupper blev totalt omringade. Från alla håll. Och här är en bild från 5 till 10 augusti då, 1944. De höll på några månader här då.
Och här ser man att nu är ryska trupperna på sin sida av gränsen här då. 10 augusti 1944. De har backat tillbaka då. Ja, här hade finnarna byggt ett riktigt bra försvarsgrej då. Det är lite otymplig terräng att gå i bara så att de hade byggt en brygga hit upp så vi gick upp i då. Här är ju som de här nedgrävda skyttegravarna då i skydd av berg då. Och här har de också grävt ner allting. En jättedike här och hela vägen och naturlig skyttevärn man ser med berg bakom då. Och långt där borta ser man den som, där går den. Det är sådana skyttegrav då som byggt på timmerstockar då. Och det var ganska lång också där. Det går ganska långt bort dit. Men man kan inte gå dit ner, det är ganska bökigt att gå dit ner. Ja, och där borta har man också dubbla skyttegravar efter varandra då. Så de lyft stenar på hög där ser man. För att ha ett skydd då för fiendesoldaten då. Ja, det finns några spanska hinder kvar här också. Men de här är bara med 3 stockar då i varje. Mycket jobbigt att ta sig igenom. Det är taggtråd på dem. Det finns en information då i berg utgrävda stationer då. Krigsstationer då. Jajamensan. Här har de grävt. Nu ser man det väldigt tydligt här. En skyttegrav här. Bra skydd. Kulorna gick inte igenom de stenblocken där i alla fall. Men handgranater kunde landa här. Här finns ett så kallat splitterskydd. De har byggt här med stockar och stenar på då. I den här splitterskyddet var Fänrik SK Eskola skyddade sig från 289 divisionen när de sköt med pansarvärnskanoner och även från geväreld då. Här är faktiskt en pansarvärnskanon. Är det. 45 mm skott sköt den. Då sköt de från exakt detta stället här. Sköt de åt det hållet. Lite kors över finska linjen om man ser så. Tvärs över. Man ser alltså inte rakt mot skogen på andra sidan utan diagonalt ner då. Det går nästan längs med finska linjen här. Där går finska linjen då. Och de sköt liksom diagonalt. Då kunde man höja och sänka den då. Så kunde man skjuta vad de ville på det här området då. Ni ser det är en liten grop där bredvid. Där är det en grop. Här står på skylten sprängningsgrop. På denna plats 27 maj 1999 hade ryssarna skjutit i kriget en 120 mm en granatkastarpatron då hit då. Den sprängdes aldrig i kriget utan den blev en sutare som det heter. Granaten hittade och förstörde major Kimmo Salo då 1999. Vad heter det? Blindbomb eller vad kallas det för något? Blindgångare heter det. Här går ju den här skyttegraven då, men de har fyllt igen den har de gjort som ni ser. Lite vattenpög att gå över till andra sidan. Nu har bara träskor på mig. Men den går ett par 50-100 meter bort ungefär. Här finns en liten översiktskarta över området då. Det är här vi har varit nu. 4, där parkerar vi bilen ungefär utanför den här då. Här var vi ute på den här rampen och tittade ut lite grann. Och här var vi den där sprängde den granaten då. Och här gick den här gången ner då. Så lång är den. Hela vägen dit och så går det runt så. Jag går till 13, 14, 15, 16, 17 och tittar lite grann. Jag går längs med vägen här då, dit bort. Ja, det är en ganska tät skog här. Mot Sovjetstyrkorna då. Så man undrar ibland hur man såg varandra där inne. Men granater och bomber hade varit fällt det mesta av träden på den tiden. Så man såg nog lite grann i alla fall. Och var det glödde någonstans i buskarna så där var det någon som sköt. Så sköt man bara åt det hållet i blindo praktiskt taget. Här är lite värn vid sidan av vägen. Ja, ganska envuxet här. Där borde de faktiskt göra lite en renovering tycker man så att det är bra för turisterna. Här ligger i alla fall sån här timmerstockar byggd då. Det står fotfolkets fighting area slagfält. Här har de kulsprutenästerna då vid vägen här precis. De har ju flyttat de här stenarna perfekt. Men det är 80 år tillbaka i tiden så att de har lite mossa på dem. Som har byggt såna här värn av mossa. Här är också en grop de har grävt då, så att det har varit kulsprutenästen här då. Lite träd om fält då. Och där borta har de en liten grusväg som går in och där har vi lite grann av den här som är byggd med timmer då. Där borta. Så där bakom var finnarna. Ja, man får lite annan syn på saken när man tänker att många finländare ryckte ut i kriget 39 och kom ut inte förrän 44 hösten när freden kom då. Bortsett från ett par år där eller ett år drygt i fred då, 1,5 år
från 40, vad blir det, mars till 41, slutet på juni där då. Så ryckte de ut i kriget igen då. Så farfar var praktiskt taget militär i 5 år då, drygt 5 år. 3,5 år var han i krig då. Så det är lång tid i ens liv är det. 3,5 år och var kanonmat. Ja. I fortsättningskriget tror jag det var från 41 till 44. Jag tror att det var närmare 60 000 finländare som dog då i kriget. Soldater då. 58 000. Jag har lite svaga minnen av en siffra där. Men jag ska googla på det i alla fall för det här är intressant att läsa om nu. Jag kommer läsa mer på om detta. Så att man får skicka vidare till nästa generation, våra söner och deras barn, våra barnbarn då. Så att de för historien vidare. Det är viktigt att det går vidare faktiskt. Det tycker jag i alla fall. Finlands position var ju här uppe på höjderna då. Bakom de där bergen där då som vi ser där bakom. Hela vägen här. Och så denna sidan var lite lägre då. Så de sköt ju neråt om man säger så. Och efter skogen här så kom ett kärr där och en liten vattendrag tror jag där bakom nyss. Så man hade en linje här då så att det var svårt för Sovjettrupperna att ta sig fram här med sin tunga artilleri då. De behövde vägarna. De var ju nästan jämbördiga då på marken om man säger så. Men Finland hade lite mer erfarenhet av markkrig med de medel de hade då. Men Sovjet hade så mycket mer folk att sätta in bara. Alltså människoliv är inte värt någonting för Sovjet på den tiden, Stalin då. Mer gubbar bara. Så flyttade de ju 1,5-2 miljoner soldater från Vladivostok som vakade över Japan vad de skulle hitta på då. Och sen har de märkt att Japan började tappa då så och hade fullt upp med USA i Stilla havet. Så att de flyttade trupperna från östra Ryssland med järnvägen till denna gränsen då mot Tyskland och mot Finland då. Nu har vi sett det här stället också, Öykösenvaara då, och lite historia om det. Ni får googla på det, slaget vid Öykösenvaara. Så att det är faktiskt ganska intressant. Jag läser mycket text på väggen där va, men jag tänker inte rabbla upp det, det är för mycket text. Men det värmde här i hjärtat att läsa det. Det känns för mig i alla fall. Jag tänkte på farfar, gjorde det lite grann när han var här ute i kriget i så många år och kämpade. Men han var inte på den här stället, han var på Karelska näset då, i de åren han var i militär. Och du smet in i bilen. Ja, jag var myggbeta. Vi räknade här i förrgår när vi var ute i den här, vad heter den här, kärleksstigen. Det var hamnade där myggsvärmer. Vi hade 37 myggbett på benen. Det är nästan immun då. Det fattas bara 1463. 1500 myggbett som är immun. Det är fruktansvärt mycket mygg i de här trakterna. Det sa de också, de som jobbar i kaféet då. Värsta stället just nu. Och då regnat var och varannan dag här också, men emellanåt är det fint väder också. Ja, men vi tänkte inte åka vidare idag till norrut här på den här krigsvägen, eller om man säger krigsstig eller krigsväg vad det heter. Utan vi åker tillbaka 5 kilometer till Möhkö genom ställ och ställ över natten. Klockan är så pass mycket, den är 20:05 nu. Så vi äter middag där nu och sen tar vi natten där och sen på morgonen efter frukost åker vi iväg. Det gick lite tid, för vi redigerade en film i morse, gjorde slut på den och sen alltså det är klart den och sen laddar vi upp den och sen käkar vi frukost här i kaféet och sen hälsar vi på oss det här paret då som bodde där med sina barn och barnbarn och allt vad det hette. Jaktstuga kallar de det för. Så det blir lite en grej där att vi kom mitt i vägen då. Det finns ingenting längre fram här mer än grusväg bara. Och det är kanske 5-6 mil då. Så att vi vill inte vara i skogen helt isolerade heller. Nej, så vi går tillbaka till Möhkö, bland civilisationen igen. Ja. Här kan man möta björnar. Och mygg. Ja, mygg ja. Men inga ryssar? Nej, de är på andra sidan gränsen. Vi befinner oss i den röda zonen i alla fall. Ja. Och det är lite... Ja, det är fågelvägen cirka ett par kilometer till gränsen här till Ryssland. Då. Där vi står just nu. Lite äckligt faktiskt. Ja, det känns lite... Men de vågar sig inte på den här sidan. Det är välbevakad gräns. Det finns radar på båda sidor. Ingen passerar den just nu. Det är bara att ta det lugnt. Nu åker vi tillbaka till Möhkö. God morgon för 3:e gången i Möhkö. God morgon. Ja, nu har vi sovit gott i natt faktiskt. 10 timmars sömn. Dött var man.
Och nu drar vi den här till Ökesevara igen då. Men vi åker förbi den nu, för vi tittade på den igår gjorde vi. Så vi åker uppåt där gör vi. Vi har några stopp på vägen här så vi får se vad det blir för något. Ja, vi hittade en sopstation här med både blandsopor och lite sortering då. Cirka 1 kilometer upp på den här vägen och vi såg den igår redan. Jag råkade köra förbi den här med och sen backade tillbaka och körde in här. Vi hade 2 påsar med sopor att slänga. Och här får man se till som man ser björn. Matdofterna så lockar de dit alltså. Ja, det finns en del björn här. Han Kalle, han som kom från Esbo då. Han gillar ju jakt då. Och så kompisar till han Esbo då, jobbarkompisar. Åkte till Möhkö. På 15 år kom ut och se en enda björn. Andra året han var här uppe som var med på björnjakt. Och han hörde bara ett liv. Han trodde det var en rysk pansarvagn som kom med buskarna där och den brölade och allting vet och brötade och var lite aggressiv då. För hundarna hade jagat ut den därifrån då. Och då sköt de en snubbe den då, björnen då. Han stod ett jaktorn där då. Och så kom det någon där jaktledare sa till dem här att det sprang in i skogen där, gå inte efter. Skicka hundarna först, vi tar det försiktigt här nu. Fick de lite råd där vi ska göra för att den är aggressiv och är skadeskjuten. Och kom de med lokalbefolkningen där bara sprang efter. Kalle bara ruskade på huvudet. Vad gör de? Men sen var det ett par 100 meter in i skogen där slog den död där och den är dött där. Ja, det är ingenting att leka med. Nej, och det var nära Möhköby här också så att det var bara 500 meter från själva byn då, så att det var ganska nära. Så det finns ju björn här då. Ja. Men det finns ju folk som har bott här hela sitt liv och aldrig sett en björn. Han såg björn andra året, han bodde här uppe i sommarstuga då, jaktstuga då. Så finns det min farbror som bodde hela sitt liv uppe i Norrland, Salla och Kolari. Han såg aldrig en björn. Men han har sett björnbajs då som har rykt. Som ryker fortfarande, alltså lite färskt då. De är hemskt skygga, ja. Ja, de känner vittring, de springer iväg direkt, gömmer sig någonstans. Men om man skulle kunna komma mellan en björn och deras barn? Ja, då blir det illa. Ja, då är det illa. Då får man inte göra några snabba rörelser utan då ska man bara backa sakta tillbaka bara, låtsas som ingenting. Bara gå sakta tillbaka bara. Det är det tipset vi har fått då. Ni som har tips, man möter en björn, hur gör man? Ja, vi fick ett tips utav den där guiden. Ja, guiden. Ja, vildmarksvägen där, gädde det var det ja. Hur björnen beter sig då. Jag såg en film här på Facebook, någon som hade skickat till mig. Åkte en bil förbi där så finsk musik då. Så var det en gubbe som var uppe i ett träd ungefär 5 meter upp och björnen var 3 meter upp i trädet. Det såg ganska roligt ut, en snabb filmklipp var det. En bil som åkte förbi med finsk musik. Ja, det var en rolig bil var det. Klättra inte upp i träd för de klättrar efter. Ja. Och simma inte för de kan simma va? Jajamensan, och spring inte för en björn springer lika fort som en Usain Bolt. Ja. Innanför de här gula ska man vara, annars är man över på fel sida. Kommer en gul stolpe till här. In i skogen på höger sida får man inte gå. Vi är ganska nära gränsen. Jag tror att det är 500 meter till gränsen kanske här. Ungefär. Det stolpar överallt här. Så där vägen går. Så vänster sida får man gå in i skogen och plocka hjortron och allt möjligt. Va? Men på höger sida får du inte gå in i skogen. Du måste ha tillstånd för att gå in i området där. Som skogsbrukare får gå in där. Men det är inte många 100 meter till gränsen här. Till ryska gränsen. Det finns skyltar överallt här. Bor han på ryska gränsen då? Nej, det huset ligger på finska sidan. Det är 500 meter till gränsen ungefär. Men man får inte gå in i skogen där för att det är gränsområde. Den är väl bevakad just nu. Så det huset är på finska sidan. Helt klart. Jag skulle inte våga gå. Jag tror inte ryssen bombar det huset och tar det i beslag. Det startar ett krig på grund av det. Det tror inte jag. Det är nog större mål de har i så fall. Ja, den här vägen går väldigt, väldigt nära gränsen just nu.
Så att nu är vi i den röda zonen om man säger så. Nu kan vi möta med patrullbilar och sånt där också här. Finska militärer vet man inte, det finns en del här. Bortsett en enda en i alla fall. De ligger väl och spejar i skogen. Ligger där helt grönklädda med kvistar i hjälmen. Nej, jag vet inte. Ja, det här får man faktiskt ta på fullaste allvar. Ja, det här är en gul skylt igen och gula stolpar överallt här. Det är också en gul stolpe. Vad har vi gett oss in på? Ja, du undrar också det. Ja. Jag litar på dig. Ja, man får inte dö nyfiken. Är det så? Ja, en tomt till salu. Där. Köpa en sommarstuga här detta. Bygga ett hus. Nej då. Men åker vi inte på fel väg nu? Nej, vi åker på rätt väg. Det är bommat så att vi kommer över gränsen. Det går vägar över till gränsen också, va? De är bommade. Så det är ingen fara. Det sa de till oss i alla fall i Petkeljärvi. Alla gränsövergångar ska vara bommade. Ja, vi kör vidare här. Ska vi se var vi hamnar. Det kan väl finnas radiostörningar här. Vad står det på den skylten? Rajavyöhyke, gränszon, tillträde utan tillstånd förbjudet. Där går en väg in. Man får inte köra in på den vägen då. Den vägen går till andra sidan gränsen. Den vägen där. Där är det bommat. Ja, här kommer en bom nu. Den vägen går till Ryssland. Här har de bommat igen och här måste vi till vänster kanske. Nej, vi får fan inte köra dit heller, va, eller? Den. Ja, får man köra ditåt då? Den är Ryssland. Vill man till att Där kommer man till Ryssland. Och här är en stor skylt. Vänster får vi köra här. Vänster. Det här är en fin skylt i alla fall så att det är väldigt tydliga skyltar. Och här har vi de där bommarna igen. Det är med stolparna med gula pinnar. Här framåt. Så den här vägen får vi köra. Ilomantsi krigsväg. Hit får vi köra. Men man får inte gå in innanför de här Gula stolparna? Nej. gula stolparna. Du får inte gå in och plocka blåbär eller bär där inne eller lingon. Det är strängt förbjudet. Ja. Och det respekterar vi. Jajamän. Det går inte att missa informationen i alla fall. Nej. Så hit får vi köra. De sa det i Petkeljärvi, vi kan inte köra fel. Det är väl skyltat. Ja. Man kan inte köra med en bom precis, det går inte. Nej, nu kör vi hitåt. Ska vi se var vi hamnar. Ja, jag är fortfarande nervös. Ja, lite pirrigt är det, men det får det vara. Här ligger en sommarstuga också, jaktstuga. Vägen blir bara sämre och sämre. Då. Bara man inte får så här riktiga backar som man hade i Portugal, för då är det kört. Det är grusväg. Den blir mindre och mindre, ja. Vägen blir bara mindre och mindre nu. Ja, du. Jag vill fan ut härifrån snart alltså. Där står det krigsväg Ilomantsi på en skylt, en röd skylt där. Krigsväg Ilomantsi går här. Ja, vi har lite störningar på GPSen här. Jag fick en röd plupp där nu. Kanske dålig satellitmottagning eller störningar i atmosfären. Det är nog störningar. Ja, men vi behöver ingen GPS. Det går bara en väg just nu. Ja. Det måste vi följa. Jag har blivit något möte med timmerbil här nu precis. Ja, det var ingen... Nu är det riktigt smal väg där. Det var ingen höjdarväg detta då. Nej, vi får se var vi hamnar någonstans. Får man filma inåt? Ja, här får du filma, va? Men du får inte filma mot gränsen sen om vi ser gränsen. Ja, men får man inte filma här då? Ja, här får du filma. Det tror jag. Tror. Jag ska Det gör veta. man i kyrkan. Ja, precis. Här har de högt skogen då. Ja, jag är väldigt osagt om man får det faktiskt. Ja, men vi filmar. Vi är bara här en gång i livet. Ja, men det är... Ja. Ja, GPSen har ballat ur nu igen. Så att, men det går inte att köra fel här ändå. Vi får signal snart igen, hoppas jag. Det är lite atmosfäriska störningar här just nu.
Nu kommer jag tillbaka på GPSen igen. Här vill man inte få punktering och ringa bärgare precis va? Nej. Det tar fan 2 dagar innan de är framme. Så blockerar vi vägen också. Här får ta sats. Här är den lite. Ja, men det är bättre väg än den som gick till stugan från den stora vägen. Det är det ju. Jag var ju bucklig den vägen. Den här är ju jättebra ju. Tror jag. Var ska jag nu då? Inte vet jag. Nej, det är inte där. Ja, jag hade sats det. Inte upp dit. Inte upp dit. Nej. Ja, det var lite backigt här då, tyvärr. Där kom också backe där jag och sats i den med va. Så länge det är rak väg så är det okej va. Men när du backar och sånt är det inte roligt. Vi tar lite sats här. Ja, men du kommer upp. Ja, det gör jag. Jajamän. Är det lugnt, Marco? Ja, det är lugnt. Det är lugnt. Ja, det är fortfarande de gula stolpar på höger sida här. Undrar om ryssen håller oss bevakade nu. Ja, de har säkert kameraövervakning längs med hela gränsen här. Alla rörelser som sker. Det tror jag att de har. Ja. Samma sak som Finland har Men på den. Samma sak som Finland har på den sidan gränsen. De sa ju att de kunde ta det här i beslag. Drönare ja. Nej, telefonerna. Mobilerna. Ja, vi filmar på gränsen. Jag kan finska soldater ta den då. Det sa de i Petkeljärvi där. Om man filmar på gränsen så att det får man inte göra sen. Men här får man ju filma då. Vi är utanför gränszonen om man säger så. Om man säger så ja. Ja, vi är utanför gränszonen. Ja. Och här har vi ett jakttorn där framme också. Björnjakt eller älgjakt, jag vet inte. Någon jakt är det i alla fall. Det kanske är soldater som står där på. Nu kör vi bort från gränsen lite grann här. Jag ser på GPS, jag har fått signal här igen och vi är på väg västerut nu lite grann. Och här har vi den här skylten då, så vi har följt hela vägen. Sotatie Ilomantsi. Krigsväg Ilomantsi heter det. Så vi följer den röda, va, så kan inte vi köra fel. Det går ju inte. Som en gång. Ja. Du skulle ta sats. Ja, just det, ta sats där ja. Det kommer så plötsligt än. Ja, men vägen har bara blivit sämre och sämre om man säger så. Mindre och mindre väg. Men det är en bilväg här så... Ja, ett möte fick vi i början där, va? Sen har vi inte fått möten. Vi har haft tur. Vi fick möten när vi var på den större vägen var vi. Ja. Och där kunde 2 timmerbilar mötas. Men det här är lite smalare. Här kan ju 2 personbilar mötas med knappast jag och en timmerbil. Det går inte, men det finns inga timmerbilar här nu. Inga lastbilar heller. Men man kan möta en husbil kan man göra. Men det finns lite bredare partier också så att... Men jag tror inte de brukar ta den här vägen. Nej, det var vi som är skorkar som kör hit. Husbil. Ja. Ja, det är vi som är nyfikna. Ingen annan. Ja, vi kunde köra andra vägen också. Till Ilomantsi först och sen uppåt. Va? Men det var en bra runda. Det var 5-6 mil extra ungefär. Så vi tar den här genvägen istället. Och jag har ju frågat på flera ställen, går det att ta sig fram med husbil? Jajamän, alltså. Det är grusväg och ganska smått emellanåt. Men det går att köra där, sa de, med husbil. Så då har vi gjort det. Och här framme kommer en bro. Och en bom. Du, den här vägen är avstängd på vintern. Vet du bommen där? De stänger den här som man stänger och steker, jag tror jag. Tror du ska veta. Ja, det är snöskoterväg här sen. Ser du det? Kolla, vattendrag. Ser du? En liten fors. Häftigt. Här är en bom då och snöskoterled här då. Ja, men jag tror att den här vägen är avstängd på vintern då. Men jag får sätta en bom där. Då måste man backa tillbaka hela vägen ju. Det fanns ingen vändzon där. Vad hade vi gjort om bommen varit nere där nu? Och låg med hänglås på. Vad hade vi gjort? Ja, vad hade vi kunnat vända någonstans? Vi hade varit tvungna att backa 2 mil. Ja, men nu har vi kört ifrån gränsen en bra bit här nu så vi slipper vi de där gula stolparna. Alla, va? Vi rör oss nordväst ungefär gör vi.
Nu stannar vi på ett ställe här så vi såg en liten minnessten här. På denna platsen, Jägarbataljon 6 började sin kamp i Ilomantsi juli 1944, står det där. Ja, här finns så mycket information nu igen. 30 juli 1944 var detta då. Och det var mottitaistelu. Motti, det betyder att man omringar fienden då. Och lite grann så här såg det ut på den tiden då. Som ni ser på den här bilden. Motti, det betyder att man omringar någon. Så de här röda i Sovjettrupper då. Så omringade finnarna dem då, gick överallt och sköt från alla håll då. Så att de blev destroyed, förstörda helt och hållet då. Förlorade soldater, Uttrio, jägarbataljonen förlorade 10 man. Och Tavastehus ryttarregementet förlorade 3, Eskadro förlorade 9 man. Och finnarna uppskattar att Sovjet förlorade 70 stycken. Det var ganska roligt här, generalmajoren Rapana sa: sprängmedel behöver vi inte spara på. Sprängmedel behöver vi inte spara på. Juli 30 juli så sa han det. De sköt upp allt de hade. Det var alltså 5486 skott då. Och det var sammanlagt 41 ton med stål och sprängmedel. Ja, fruktansvärda summor de bombade med lättare artilleri då. Som är till för närstrid då. Här är en bild på Tavaste ryttarregementets ryttare då. De är på väg till fronten då. Och det är en gammal svartvit bild då. De går över en å där då. Det är ungefär så här de rörde sig på den kartan där. Ja, det var mycket text där med. Jag läste igenom det då. Men jag tog bara lite små saker där från den då. Alldeles för mycket att översätta om man säger så. Det blir inte så intressant då. Men googla på detta. Uttrio befinner vi oss nu. Krigsväg Ilomantsi, Uttrio. Det var ett slag då. Jag fick stanna här i vägkanten precis. Hittade lite smultronställe här. Helt gult var det här. Jag har plockat det jag ville ha, 2 liter ungefär. Det gick ganska fort, 5 minuter. Ett kantarelle här. Jag åkte förbi här och så stannade jag 20 meter senare och så backade vi tillbaka med bilen här och så plockade jag vårat då som vi behöver. Har inte så mycket plats bara. Nu svänger vi av vägen här i Hattovaara till något som heter Taistelijan Talo. Talo betyder hus och Taistelija betyder väl krigskämpe, någonting. Någon kämpe. Någon som fightas. Och här har de lite kanoner och lite militärföremål också. Så vi kollar lite grann detta stället här innan vi drar vidare. Det blir bara lite snabbstopp här blir det. Ja. Vi har ingen internet här. Därför kan inte vi stanna här så länge. Det fanns en liten karta här och en flygbild då. Och så massa siffror då så man kan se var allting finns. Hattovaara var inte större än så här. Det finns en del siffror på den bilden här. 9 siffror. Eller ja, 9 ja. Så resten av siffrorna är på den kartan där då. Från Hattovaara då. Här. Så vi tänkte vi ska åka från Hattovaara sen. Här. Den vägen ska vi åka här. Till hit. Det är fastlands-EUs östligaste punkt. Dit ska vi åka. Om man nu kommer fram dit, jag hoppas det. Hoppas jag asfalterar väg också. När vi kollar på de här kanonerna där då. Gör vi. Det är intressant att se. Dit går vi. Ja, här finns det 5 stenar då. Och det finns en text där på finska. Ska jag försöka översätta det. De här stenarna är uppförda 1 juni 1988. För att komma ihåg tiden när Finlands självständighet var i fara. Skicka vidare de här, genom de här stenarna, världens önskan att vi alltid får leva i frihet, i frihetstid. Och så underskrift Taistelija Talo byggare. Alltså kämparnas hus, byggarna då. Vet du vad?
Ett kök. Japp, det är ett fältkök som drogs med hästar. Ja, häftigt. Häftiga grejer. Här kunde man få mat. Här fanns ju massor med kanoner då. 7-8 stycken någonting. Och det stod beteckningar på dem, men det är kanske ingen mer att gå igenom dem. Den heter i alla fall 76 RK27 då. Riktigt fina kanoner här är det. Kanske man ser bättre från andra håll om man filmar lite. Så ser den ut. Och de är blomberade då man kan använda dem med. Ja, det var en fin knall när den sköt iväg något då. Undrar om många som blir döva i kriget. Ja, det också. Och här har vi en annan gammal kanon. Och här har vi lite större grejer åt detta hållet nu då. Där har vi en sån. Riktigt fina apparater här. Som man säger, man måste uppleva det här i verkligheten och läsa texten då, så vet man något. Den här var ganska grovkalibrig som ni ser. Här är min hand då. Så den sköt iväg riktigt stora patroner, den här. Och kan det vara 125 150 mm skott kanske. 15 cm här emellan. Här är också en riktigt stor apparat. Ännu större än den förra. Och här har vi en kanon med lite mindre apparater här. Och här har vi en kulspruta då. En kulspruta av något slag. Japp. Nej, det var ingen kulspruta. Det var när man skjuter kanonskott med. Fast mindre artilleri då. På de här informationsstavarna står det ju den vanliga informationen då. Kaliber och så är det hur lång den var och vikten och hur mycket patronerna vägde då. Och så är det även startfarten då. Och hur många skott man kunde skjuta i minuten då. Så att all sån information finns på de här skyltarna här då. Mycket intressant att se. Mm. Det är det. Ja, de större kanonerna här borta hade en startfart på cirka 500 meter i sekunden. Så att den kom på, vad blir det? Ja, 2 kilometer bort, kanske på 4 sekunder ett skott då. Så då har man inte mer än ducka, man hörde vissling i luften. Och de här mindre vapnen här, det är 700-800 meter i sekunden och startfarten då. Ja, så finns det här bakom kanonerna. Finns en hela historien och massa svartvita bilder då från kriget då, så allt. Och som hände i området här. Det är samma här som Mörkusevara. Det var ju månadsskiftet i juli-augusti 1944 då. De röda är ju Sovjetarmén också. De blåa är ju finska då. Så vi ser här. Här var det ju Motti-krig också igen. Omringningar. Det börjar ju här då. Så. Och så dagen efter så rundar ju finnarna här då. Och gick i ryggen så en trupp framåt här, va? Så att de var liksom omringade då. Mycket bra taktik var det. Och här var de även på ryska sidan på denna bilden. Och de skickas tillbaka här då 2 augusti till 4 augusti då, 3-4 dagar någonting då. Så var ryssarna på sin sida gränsen igen. Ja, det var ett snabbt stopp här var det. Ja. Nu åker vi vidare på våran väg här i östra Finland. På nya äventyr. Ja, nu åker vi vidare. Nu svänger vi av här. Vad är detta för väg då? Ja, det är grusväg, 2 mil. Ja, vi får ta det. Det är i alla fall bättre väg än där uppe i skogen. Ja. Det är en bra väg är det. Vi har ingen brådska. Vi är livstidsnjutare nu på livstid, eller hur? Ja. Vi ska inte vara hemma förrän om 4-5 veckor. Vi kan förlänga det om vi vill. Så. Åker vi här sakta. Vi är framme om 14 minuter enligt GPS. Men jag säger 20-25 minuter för att jag köra så fort. Det är spännande att åka sådana här vägar tycker jag. Som alla har åkt förut. Ja, precis. Första gången är alltid spännande. Man vet ju inte vad som är bakom hörnet. Ja, och just nu när vi är på väg mot ryska gränsen. Då har vi varit ganska länge. Ja, vi har åkt för 500 meter från gränsen innan. Nu kommer vi se till andra sidan kanske. Ja. Vi får se. Men vi vet inte som sagt om vi får filma där. Nej, det vet vi inte. Om det står skyltar och så får vi stänga av då. Tyvärr. Eller om... Smygfilmar. Ja. Ja, men då Nej, det är inte lätt att smygfilma när man blir filmad själv. Ja, nej,
Taistelian Taival heter det här stället. Lite minnesplats med minnessten här. Ja, det är häftigt. Taistelian Taival. Nu kommer någon typ av vändzon här. Gör det. Det här ser väldigt intressant ut faktiskt. Vi kör runt här. Längre så här kommer inte vi med bil tyvärr. Så får vi gå en bit kanske. Härlig stuga där du. Ja. Istället, där går gångvägen dit sen. Vi ställer bilen här. Så ser vi vart vi bär iväg. Vi ställer oss här gör vi. Kommer det emellan här då? Ja, det kommer bilar emellan här. Ingen fara. Ja, det finns lite instruktioner på den här platsen. Här vid Eastern Point of Europe. EU då. Och det finns informationsstålar här med. Det står på olika språk. Ja. Och här går det väldigt tydligt ett blått snöre mellan de här gula stolparna. Andra sidan där får man inte gå. Det är gränszon. Bevakas av militären. Här har vi lite punkter här. Anvisningar till besökare vid Östpunktens utsiktsplats står det på den här. Den svarta är riksgränsen. Och vi är där just nu. Vi ska gå dit. Och de här öarna här som mitten, de är ryska då. Så att vi kommer aldrig gå över till andra sidan. Och här går gränsen då. Och här går ju den här röda zonen om man säger så. Där får man inte vara. Så att vi får gå bort och titta lite grann. Här finns ju lite regler om vistelser i närhet av gränsen då. 3 kilometer är högst gränszonen då. Högst 3 kilometer bred på land då. För att röra sig i gränszonen krävs ett särskilt gränszonstillstånd som kan sökas hos gränsbevakningssektionen i området då. Och här nere har vi ett märke som markerar gränsvattnets bakre gräns. En tavla som markerar gränsvattnets bakre gräns. Och ett märke som markerar gränszonens bakre gräns. Det finns en sista skylt innan vi går in på området här då va. Vi får bara befinna oss mellan de här blåa snörena här. Inte utanför. Undrar man kan stå på ena sidan och kissa till andra sidan. Jag vet inte. Nej, men vi går mellan här då. Här får allmänheten befinna sig. Så det blir kul vad man ser bakom hörnet här borta. Nu närmar vi oss ögonblicket. Där har vi sjön och skogen på andra sidan där är Ryssland. Detta håller jag inte filma egentligen, men jag är så pass långt borta så vi gör det ändå. Vi går vidare här. Vi får se. Det är riktigt spännande. Eller tycker du? Ja. Lite pirrigt är det. Pirrigt som bara den. Ja.